den här skitdåren, alltså, det är för jävligt. Men jag vet ni, jag har ju en polare, han vägar vaccineras, alltså, det är säkert för han har en annan bra metod, hade han i alla fall. Han smörjde in händerna med färsk hästskit. Jo, men då pillade han sig inte i ansiktet, ingen vågade komma närheten för ingen. Bra, va? Han var från Påö, det är fler från Påö där idag, va? Jag tog min första spruta dagen innan midsommar faktiskt. Först jag fattade inte att det var spruta. Jag trodde att jag åkte sprit liksom. Som en förfest i midsommar dagen innan. Så jag ställde mig i kön där i stadsbiblioteket och stämde upp i en allsång tillsammans med alla. Är ni med? Nu tar vi den! Nu tar vi den! Nu tar vi den! Nu tar vi den! Jävla trevligt evenemang var det faktiskt så. Annars är det många evenemang som har ställt in de här åren. Det är tråkigt så. Vårhuset till exempel. Jag är väldigt glad att de inte ställde in midsommarhuset i alla fall. Jag hade blivit panik i mörkhuset, ska jag säga. Min chef, han sa till mig, du, så länge du har corona, då håller du dig hemma. Inga problem, så jag. Så sprang jag iväg till Systembolaget och köpte upp alla corona. Liksom. Fast de är slut nu, så nu är det böcker som gäller igen. Och då måste man panta, jävla viktigt. Brukar du panta? Ja, det är bra. Mycket bra, för vi svenskar, vi är bäst i hela världen på panta faktiskt. Säkert. Till och med det är politiker pantare. Ni och jag, vi vet ju att man kan fan inte leva utan hjärta och lungor liksom så, men en del politiker då verkar kunna leva helt utan hjärna. Ett jävla problem för dem så. Och för oss också då blir det ju såklart. Men mitt stora problem de här ett och ett halvt år som har varit, det var fan jag inte kunnat komma nära bryderna liksom. På en och en halv meter, det blir inga barn gjorda liksom. Har du provat? Det har jag. Det tar fan inte alltså. Nu fick ni bild i huvudet. Alltså det är som att ha sex som fiskarna har det. Så vet ni hur de har det? Inte de som är ute och segla och fiska så, utan de som är under vattenytan när de har sex. Så det är inte trevligt alls. Alltså. Jag har inte varit där, men jag pratade med en. Nej, det blir inte allt skit. Då kommer honan in, honfisken, fjällan som jag säger. Först där så gör hon sitt lägg och sin hög med rom där och sen simmar hon iväg liksom så. Då som först när hon är färdig, då kommer hanfisken in här. Så bara hopp, och så lägger han sin mjölk och sen that's it. Ibland är det sista han gör. Vad är det för jävla umgänge? Det är som om jag skulle ha sex i baksätet på skivan liksom. Ja, okej, okay. Öppna bakdörren där så har jag bjudit in någon god tjej. Kota Kerstin från Halldorf till exempel. Ja, jag vet, hon tycker det är lite jobbigt när jag kallar henne för det. Kan man ju förstå, hon heter ju Kota Karin. Så kommer hon in och sätter sig i baksätet så, och så helt själv liksom, ja, så pillar hon lite så, ja, men jag vet inte hur, ja, skitsa. Jo, det vet jag visst, det är så. Och sen får hon gå ut till de andra då, så är det tvärdag, så, ja, du kan komma nu, säger hon till mig, gör ditt, det ligger högt borta i hörnet. Och sen dör man. Men jag har kommit på en annan jävla bra metod för att komma på brydare så här som jag testade förra våren på Harry. Nej fan, inte Harry. Harry är ju en häst. Så jag har provat lite faktiskt. Det första jag var tvungen att göra, det var ju att kolla ordentligt så att brydare jag skulle ta hem var negativ. Ja, alltså. Jag tar inte hem en negativ brun liksom, när jag själv är så positiv. Fast jag är negativ.
fast positiv så. Och självklart skriver ju att det här var positiv liksom så. Fast inte sjukt positiv så. Positivt ska sjukt, inte sjukt. Alltså det jag menar är att hon ska inte vara negativt testad så. Alltså inte feltestad så. Hon ska ha fått ett negativt svar av sjuksköterskorna. Ja, alltså inte så liksom. Sjuksköterskorna är väldigt positiva så. Fast inte positivt testade är de inte. Man testar inte om någon är positiv eller negativ. Det är ju det man gör ju. Det jag menar, hon får inte vara smittad. Då är det positivt att vara negativ. Fan vad svårt att förklara för folk som begriper bättre än en själv. Alltså. Men nu kanske ni tycker att jag kommer från ämnet. Men det gör jag inte. Jag kommer från rastmålösa. Det andra i den här metoden då, det är att jag sätter på mig ett visir. Och sen hänger jag en underbar i armhålan. Så jag ska lucka lite gott, 5-5-6 talldofter och så. Så. Och sen tar jag fram en tumstock och mäter, 1,5 meter. Ja, misstolkar jag inte nu. 1,5 meter får jag inte in den här igen. Faktiskt. Ja, och sen dinglar jag lite med den för att renas. Så jag är underbar med den så. Helikoptern är jag först när jag kommer hem till sovrummet. Och här är ju bryggen så jävla igång, alltså vi ser inte, ånga är ju igen så. Men det är inga problem, jag har inbyggda torkarblad med tassel så. Och sen hoppar vi in i skevan där och så drar vi hemåt oss. Men vi stannar till på McDonalds också för lite nattamat. McDonalds finner, fast det startades ju av bröderna Dick och McDonalds. Mac, han fick ju en hamburgare uppkallad efter sig, Big Mac. Man undrar ju när Dick får en uppkallad efter sig. Man funderar på så. Och så kanske ni funderar, i den där bilen, fan, ni fick inte vara nära, var det inte trångt? Jo, det var lite trångt, men jag hade satt ett plexiglas mellan oss. Och så hade jag bara ett litet hål så vi kunde prata lite varandra så. Och så ställde jag en fråga så här: är du helt nu? Ja, hon bara kastade sig mot plexiglas. Ja! Och då tryckte jag in ett termometer så. 37 grader, då är det fritt fram för raggarkungen. Det kallar jag säkert sex.